välkomna då till Piratpartiets andra avsnitt när Gustav och jag sitter och pratar om talet som partiledarna höll här i Almedalen. Och ikväll var det då Jimmie Åkessons tur. Och vi hade ju lite förespåelser igår om att det var invandrarnas fel. Och ja, så hur gick det Gustav? Var det invandrarnas fel idag? Det var invandrarnas fel. Det var invandrarnas fel. Och det var invandrarnas fel. Och massinvandringens fel till och med. Just det. Så att det är alltså invandrarnas fel att Grekland brinner och att Spanien inte kan betala sina lån. Och Italien då har kört en maffiastat i drygt 500 år. Och att vi har en euro som stimulerar falskspel som helt enkelt dopar de här statsbudgetarna i Italien, Spanien och Grekland. Precis. Ja, det var sneaky av dem alltså. Komma hit och sen lura oss på det här sättet. Och Jimmie har förstått det här. Den enda politikern i det europeiska landskapet. Det är fascinerande, va? Ja. Ja. Nej, jag vet inte. Fick du precis som jag en liten nostalgitripp när du lyssnade på det här talet? Ja, det var ju inte ett tal för framtiden. Det var ju ett tal för att titta tillbaka till Sverige som vi kanske har haft enligt någon form av historiebok. Ja. Men jag tror långt ifrån sanningen. Precis. Jag fick lite känsla att jag skulle vilja köpa en gammal Volvo Amazon så att säga då. Och flytta ut ett radhus i Akalla eller någonting så här. Eller Vällingby, ja. Som Olof Palme gjorde. Det var riktigt gemytligt. Det kändes skönt där i magen. Men jag hade nog saknat mitt internet tror jag. Jag tror jag saknat mer datorer. Va? Framförallt så hade vi ju saknat den teknikutvecklingen vi har haft idag. Ja. Och vi har ju saknat den rikedom vi hade haft idag också. Precis. Erkänd, det har varit skönt med en sån här rundradio eller någonting som man kan sitta och lyssna på kvällarna. Ha två tv-kanaler. Ja, precis. Två stadstv. Så man visste vad man skulle prata om med sina genuint svenska vänner då på arbetet då, på fabriken. Ja, jugoslaviska och finska i alla fall. Ja, okay. Som hade kommit hit. Jag vet inte om de hade fått vara med i hans Sverige. Ja, nej, det är svårt där med historieböckerna och nostalgin. Men vad hade han levererat till den unga generationen? Alltså det är egentligen varit ett av fokus här. Vad levererar han till människor under 35? Han levererar en mörk framtid. Han levererar ett Sverige som vi ska växa upp i, som ska gå ut ur EU, som ska låsas in i en liten boll. Mm, just det. Ja, vi ska ut, ja. Och vem ska vi då handla med? Vem ska vi då kommunicera med? Ja. Idag är det fantastiskt att vi kan studera i vilket land som helst i EU. Ja, det tycker inte han är bra. Nej, precis. I Jimmies värld så är det fantastiskt. Då kan vi studera i alla landskapen här i Sverige. Ja, vissa av dem. Ja, de som har högskolan. Mm. Här i Gotland kan man förstås, det är fint i Gotland, men det hade varit även finare om italienare fick kunna komma till Gotland. Ja, precis. Ja. Hur har du tänkt att läsa problemet med arbetarna för ungdomar? Alltså vi har en arbetslöshet på 8,6% för ungdomar i Sverige. Och han vurmar ju så mycket om de svenska ungdomarna. Jag förstår att ett av lösningen var att skicka ut alla de kompetenta invandrare som vi har tagit in och som idag fungerar som nyckelspelare, för exempel då Ericsson, för att kunna bygga våra basstationer. Men ja, är det verkligen lösningen? Den tillväxtsektor vi har i Sverige är ju exportindustrin. Ja, just det. Och den vill han hjälpa genom att ta bort konkurrens genom att inte kunna få in produkter utifrån. Men Gustav, vi har ju en exportindustri. Ja, det är det som är... Det blir inte lite problem när vi sen inte kan exportera varorna som vi har producerat? Jo, men så långt har inte Sverigedemokraterna resonerat. Nej, just det. För det var steg två då i tankeledet, ja. Ja, som fallerar. Så det är en mörk framtid skulle jag vilja påstå. Hur fixar han utbildningen? Sa han något om det? Ja, han nämnde det. Jag gjorde det? Ja, ganska finurlig strategi för att lösa både problemet med för stora klasser, kompetensnivå som sjunker. Ja, så utvisar du 20% av barnen så blir det ju mindre klasser. Ja, det är enkelt. Och hans lösning är att vi ska gå i kyrkan på skolavslutningen. Okej. Men vi som uppfann den här biten med upplysningen och hela den här scientific method för 500 år sedan. Är det tillbaks till liksom så här, jorden är platssamhället på ett väg? Ja, det enda gången Jimmie Åkesson pratade om utbildning och skola och framtiden var i samma andetag som man sa att det var viktigt att vi firade skolavslutningen i kyrkan. Okej. Okay. Ja, det är klart. Så vill man tillbaka till 1950-talet Sverige så känns det, vi vill se på något sätt rimligt. Ja, man ska sitta och kunna lilla katechesen och läsa sin bibel och vara en duktig medborgare som är lydig och snäll som inte ifrågasätter. Precis. Väl medveten om magisterns rotting så att säga. Som står där i hörnet och tittar på
tittar på en. Ja. Ja, det är det lydiga samhället han är ute efter, va? Ja, Jimmy Åkesson gestaltar väl nästan precis det som vi inte pirater tycker om. Ja, han är på många sätt är han ju vår absoluta motpol då, där med sin vurmande för hårdare straff, längre straff, hårdare straff. Ut med invandrarna. Ja, ut med invandrarna. Som jobbar här. Speciellt de arbetande invandrarna. Ja, för de tar våra jobb. Ja, just det, de tar ju jobben. Och samtidigt så de låter inte jobba och tar våra bidrag. Ja, ja det är svårt. Och fler övervakningskameror, ja. Fler poliser. Är det så han har tänkt att lösa ungdomsarbetslösheten? Med att utbilda fler poliser, fler övervakare helt enkelt? Den amerikanska modellen med att man trycker in fler människor i fängelser. Ja, fängelsemodellen helt enkelt. Ja, ja det verkar ju spännande. Alltså, presenterar han det samhället för sina väljare? Nej, han nämnde det på bifarten och la egentligen fokus på pensionärerna. Som förvisso har slitit och gjort mycket, men frågan är hur ska vi kunna finansiera dem? Precis. När vi stänger in oss i en liten kanonkula, ja. Och dessutom kastar in folk i fängelse. Och de som väl jobbar, de ska utvisas härifrån. Ja, precis. Så det är alltså det andra pensionärspartiet vi har hört nu i två dagar i rad. Ja. Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna är ganska lika som där, får jag lov att säga. Ja, ja, okej. Okay. Hur fixar en bostad till ungdomarna? För det är ju ytterligare ett sådant här stort problem vi har. Alltså, vi är 10 miljoner invånare, alla vill idag bo där det finns ett arbete, vilket i princip innebär ett av storstadsregionerna, Malmö, Göteborg eller Stockholm. Och allt färre liksom finns ute på landet, som nu har automatiserats. Men det finns ingenstans att bo. Det har Jimmy också en lösning på, och det är ju den här doktrinen om hårdare straff, längre straff. Okej, okay, så om vi spenderar större delar av tid i fängelset så behöver vi alltså ingenstans att bo? Ja, ja. Ja, det enda sättet att tolka Jimmys tal idag, för han nämnde inte hur vi skulle lösa bostadsproblematik. Nej, han ser, vi kanske ingen bostadsproblematik där ute. Nej, det är ju sant. Pensionärerna sitter på sina villor i miljonärer hela högen. Ja, det är sant. Och åker till Madeira och sånt. Så. Ja. Det är klart att alltså, har man det som huvudmålgrupp så är det så förstår jag att man inte ser problemet, va? Ja, i 1950-talet Sverige där fanns inga höghus. Nej, det gjorde inte. Det var ju faktiskt på 60, 70, 80-talet där. Ja. Ja. Så han levererar inte någonting till den unga generationen i alla fall. Okej, okay, så alla de som nu ska ta hand om de här pensionärerna som är vårdnad så, de ska alltså bo antingen långt bortom Akalla då, där liksom 1,5 timme plus pendlingstid till jobbet. Eller i något form av tält i Kungstagården. Det är det som är hans, det där som är visionen. Så ja. Det är en mörk framtid, känner han tecknar. Ja, nej, vi får ju hoppas att det kommer finnas andra alternativ som också är Sverigevänner i det här valet, som kanske har mer ljus och framtids- och teknikoptimistisk vyn, som vågar liksom se framåt istället för att se bakåt och titta i historieboken, som jag kan prata med Jimmy i det kommande valet. För att, just det, där är ju en tredje detalj som för oss är viktig, va? Hur fixar han EU? Hur fixar han skuldkrisen? Hur fixar han konkurrenskraften? Nej, men han blundar för konkurrensproblemet, okay. Och vill stänga in Sverige i en liten... Det kan okulan, ja. Ja, precis. Och inte göra så det är alltså strutsmodellen vi har anammat här. Ja, han blundar för verkligheten för att köpa billiga politiska poänger. Ja. Och det är sorgligt. Hur finansierar han alla sina... För det var ju många reformer. Det ska man ju gud veta. Alltså, man fick ju nästan Olof Palme-nostalgi när man lyssnade på det här. Det var liksom det var pengar hit och det var pengar dit. Och det var den, och det var den, och det var den, och det var den. Och det var ingen finansiering. Är det sedelpressen vi ska säga? Ja, ja, den gamla tyska modellen. ja, det... Vi får kanske vara lyckliga över att Sverigedemokraterna stannar då på 11-12% och inte gå vidare där. För att jag tror att leva i Jimmys Sverige, det här nog... Jag tror det har blivit en viss utvandringsproblematik, så att ja, säga. Ja, precis. Alltså, Sverige har haft problem med utvandring tidigare och vi kan få det problemen igen. Det var ett jättestort... Där fanns det till och med en organisation som hette något i stil med För Sveriges intressen, som handlar om att man skulle försöka förbjuda människor att utvandra från Sverige till Amerika på 1800-talet, för att det var så problem. Ja, det kan bli aktuellt igen. Ja. Ja, vad vet vi. Ja, alltså, men det var okej, då vet vi. Jimmy levererar alltså tunt. Det blir inga jobb, det blir inga bostäder och det blir inget EU heller. Eller ja, EU kommer vara kvar, men inte Sverige. Nej. I det. Ja, imorgon så är det då, det blir en liten dur där uppe. Med Miljöpartiet, om jag har sett saken rätt. Va? Mm. Mm.
Så att om vi gissar att det var invandrarnas fel, kan vi gissa att det blir kärnkraftens fel imorgon? Ja, kärnkraftens. Och vi ska lösa allting genom att bygga fler och större vindmöller ute i våra bostadsområden. Men hela Skåne ska ju nu fyllas, men det finns ju flera fält där, de står vindmöllan. Ja, vad tror du, Gustav? Ska vi det blir täcka, spännande. Då ska vi täcka, då ska vi täcka. Det är spännande att se. Ja, vi kanske syns imorgon då. Ha det.